Så, då har jag tryckt på rekknappen här och då är det dags att spela in. Med mig idag har jag Micke som sist också. Alltid leverans från hans sida. Dagens avsnitt så ska vi prata om... tryckte jag ner det såklart? Ska jag ta lagen eller? Ja, ta lagen. Ska jag ta fram det igen. Då ska vi snacka om Elfsborg, Kalmar, Norrköping, Gais, Värnamo och Mjällby. Och så blir de sista sex lagen ikväll samma. Ja, exakt. Stämmer. Mm. Ja, det blir det. Det blir det. 22 avsnitt, eller 23 avsnitt, 34 ska jag säga. För att få ihop det lite innan premiären. Så. Ja, exakt. Och sen är jag ju egentligen... Jag vill skicka ut så snabbt som möjligt. Jag har ju legat inne liksom på BB. Alltså, nu, man vill ju ha lite... Det är inte alla som kan se det direkt. Liksom, för ofta är det ju grejer i livet som kommer emellan. Så det är därför jag vill skynda på det. Eller egentligen hade fått bestämma så skulle alla avsnitt varit ute redan idag. Helst. Men det kommer senare ikväll. Men det ska vara ute igår. Peter skriver också Satan vilken fin tåsa. Sitta och kolla på två fantasy största bluffar. Kan ändå skriva under på det. Nej. Men man vet ju om Peter sitter och säger sådana lag. Sen när det är deadline, det är en timme kvar, så får man ju fem olika lag där det är spökskeppar. Tusen tack Peter för 24 månader. Subscribe betyder uppskattar skoligt mycket. Tack så mycket. Kul att du ville vara med och stötta denna kanalen. Men ska vi börja med Elfsborg då? Vi hoppar på tåget direkt här. Vill du börja med din mest givna? Ja, kan börja. Ja, det är ju inte så konstigt kanske. Med Johan Larsson. Ja. Lite dyr i och för sig, 8,0. Men ändå med hans 5 plus 8 i fjol liksom och öser på med bonus. Kommer bli Elfsborg kommer hålla många noll i år med och han är ju liksom bästa offensiva backen i hela svenskan kanske. Ja, en av alltså. Det är väl Busanella i motan, alltså håller jag med dig. Ja, för att Söglasen kanske med, men ja. Ja. Just nu sitter jag inte med honom själv då. Nej, jag gör ju faktiskt det. Den skriver jag under på. Jag skriver... Johan Larsson är ju... Jag tycker han är riktigt fin. Alltså, ja, han är ju sån här garanti man kan komma. Liksom. Ja, det är inte bara det att han håller nolla. Utan han är jävel på bonus. Och 12-0 för säsongen. Och har väl inte sett jättebra ut för säsongen. Men det, och kupperna. Men behöver inte betyda allt. Alltså, det kan väl ändå vara... kan också ibland vara positivt för ett lag att man... lite reality check att man kanske inte är något fuskbygge när väl ligan startar, utan man har verkligen fått nöta på biten och börja om lite och jobba gnugga lite hårdare till premiären, att man inte tror att man är världsmästare för att man har gått lite lätt på försången, utan här ska jobbet ha gjorts, annars så är det något som är fel. Värnamo och Västerås är hemma två första med här. Jättebra. Alltså de har väl nästan de två som har det bäst spelschema de två första gameweeksen, Elfsborg tycker jag. Och där kanske, ja, det skriver jag under på alla de veckan. Och jag har valt att räkna Mikael Baidoo, straffskytt va? Han har väl tagit över dem från Johan Larsson, tror jag va? Ja, vi får se nu när Seneli tog ju en straff i en träningsmatch här. Han gjorde, okej. Ja. Men Baidoo... men vi får väl se lite. Ja, Baidoo sitter ju på detta nu. Alltså 5 plus 7 förra året och 13-0-0. Dock lite besviken på oss offensiva defensiva bonusen. Det finns även en uppsida där, utvecklingskurva tycker jag. Bara 10 plus 12. Men har man 5 plus 7 mål assist så är man ändå nöjd med han. Och det är väl lite så här, det är väl ingen annan jag känner jätte på den mittfältet som Arsenal är jättespännande, men lite osäker om han kommer starta premiären liksom, och då väljer jag att gå lite mer på det självsäkra. Självklara valet i Elfsborgs mittfält eller offensiv, och det är ju Baidoo i min mening. Ja, jag vet inte. Alltså, Sunil, jag har ju tränat på laget hela försången, så, men jag vet inte riktigt hur mycket 90 kan man göra nu i början. Liksom. Det är det. Nej, det är ju det. Yttrarna i Elfsborg med. Liksom. Man vill ju se att han är
immun så att säga från det att han ska byta yttrarna hela tiden. Liksom. Ja, och lite så Abbasnele är nog inte den spelaren som accepterar heller att bli utbytt. Jag känner inte han så. Men det känns ändå som att det är en liten profilvärvning. Det är en större profil och stjärnvärvningen var Simon Hedlund där som kom hem. Ja. Och han, om man kommer ihåg när han lämnade Allsvenskan så var ju vilken, alltså det var en spelare i svenska landslaget grät flod över att man inte kunde knyta sig till på den tiden. Och jag vet inte, jag har inte haft full koll på han utomlands, men jag tvivlar på att man har tappat jättemycket när man varit utomlands. Då kan väl ligan bli bättre, men det ska ändå, det känns ändå tryggt att Elfsborg gör den värvningen, för man vet att Elfsborg gör jävla inte många dåliga värvningar faktiskt. Alltså, kolla på deras track record med värvningar de senaste åren, så är de flesta lyckade alltså. Ja, visst, man ska ju tänka, han har inte spelat så mycket i Turkiet heller. Nej. Han har ju startat knappt någon match där. Nej. Ja, jag tycker det är för osäkert att sitta, alltså Seneli nu, för jag vet inte om han startar premiären. Därav tycker jag det är lite, alltså, lite mer safe, lite mer där och ta Baidoo för min del. Alltså han skulle ju kunna starta Seneli, men jag tror inte han gör 90. Jag menar, det är väl nu de här två första matcherna som vinner på Värnamo och Västerås, man verkligen vill ha någon i Elfsborg. Det kan vara 2-0, alltså, Ja, man tänker offensivt liksom, då vill man ju gärna ha någon som man vet kommer spela 180 minuter, och det kommer ju Baidoo göra liksom. Ja. Tack så mycket Fantasy, jag uppskattar sjukt mycket. Tack så mycket för din support. Ja, och det håller jag skriva under på. Så, det är väl lite därför jag har också Baidoo och inte Seneli just nu. Ja, ja. Och ja. Jag tror ja. Men man är men, så Seneli kommer ju bli intressant längre fram. Absolut. Så, ja. Men visst, det är lite halvtufft schema efter de två första ändå. Elfsborg. Att vi får se. Men till dubben sen kanske. Inför det. Ja, då är man ju jävligt sugen. Bian har de ju Geis och sen är det dubbel i elvan. Ja. Och sen efter dubben är det blåvitt och BP också. Så, att, Så det, ja, nej, det är spännande. Jag tycker det är många som kan bli spännande i Elfsborgs offensiv också. Abdullahi kan absolut vara den som startar längst fram hela tiden där. Ja, får man att han blir given där liksom för att fixa, då är det ju intressant. Men just nu är det ju för osäkt. Exakt. Jag vågar chansa. Exakt, ja. Det skriver vi under på. Och vi går över till, vi bägge två har valt dansken Thomasen, mittfältet i Föven. Känns given där. På mittfältet. Och är väl det, alltså 5,0 är lite så här lätt väg in i Elfsborg. Alltså, spännande, tycker jag. Ja, tar en del fasta också. Ja. Delat lite med Larsson då. Exakt. Och 193 spelade minuter för säsongen, en assist. I en bonus, offensiv bonus. Men, ja, men jag tycker det är spännande. Helt klart. Lite billiga alternativ, lite, men fyndet slash bubbla som vi tog upp. Så den är vi överens om. Du har valt att varningsflagga Krasniqi, anfallaren från Varberg, om jag inte minns fel, va? Ja, precis. Alltid gött att kunna slå ner lite på Varbergspelarna. nej, det var inte så högt. Det var lite så högt ägarskap, men det är ändå 4% de sitter på. Han är ju tredje valet här liksom. Och jag lägger 6,5 på honom. Nej, det är bara att ta ut honom. Ja, håller med. Han ska inte vara med. Nej, men det är bedömer inte det heller osannolikt att kanske det är han. Eller, alltså jag vet att man ska väl aldrig räkna ut Per Frick, men det blir mer och mer osäkert för varje säsong, tycker jag, där framme. Ja, ska spela. Man kunde lika gärna haft varning för hela alla tre anfallarna egentligen. Exakt, exakt. Det är väl lite det jag är ute efter också. Ja. De gör ju inte så jättemycket mål, de har ju inte gjort de andra åren liksom.
Nej, just det, man inte vet vem som ska spela där liksom. Nej, och man vet ju att Per Frick kommer helt plötsligt hitta sig in i Satövlen och göra ett mål och sen går han målas fem matcher och sen är han petad igen typ. Ja. Alltså, men ja. Så nu kan bli en del byten nu är där va? Ja, det känns som att de kommer söka hitta runt för att hitta rätt. Abdullahi ska ha sin spelstid oavsett ju, så det vet man att det kommer komma tidigt byte också om han sitter på bänken eller så. För jag tycker han är så jävla spännande och lovande. Så han kommer få sina minuter oavsett. Ja. Nej, vi går vidare till Kalmar då. Kalmar. Ska se om jag hittar denna. Hittar inte den? Tjoflöjt. Fyra var det Kalmar FF. Vin Kalmar. Vin. Jag har fan inte längre. Det var... Ove heter han va? Ja, exakt. Ja, ja det var lite sin. Legend. Ja, den är faktiskt jävligt bra. Kalmar FF, vem har du valt som mest given? Såklart. Ja. Ja, men det finns väl ingenting att snacka om. Straffskytt 9 plus 8 för som jävligt imponerande som äntligen. Jag vet att jag och Vevel var typ inne på ett varningsflaggarna förra året. Jag tror vi var så snett ute där inför försäsongen. Och det var väl dels för att det var en hög prislapp och alltså besviken på säsongen innan. Men nu med facit i hand så 9 plus 8 är riktigt imponerande i ett Kalmar. Över på straffarna med Bodan. Ja, och tar väl frisparkarna med va? Tar väl typ de flesta. Ja, exakt. Så den skrev jag helt under på. Alltså, det är väl det självklara valet om man ska ha in någon Kalmar-spelare, tycker jag. Ja, det sitter i vart fjärde lag nu ungefär. Ja. Många som hittat dit. Ja, faktiskt. Om man vill sprida de här liksom 8,5-erna på lite mer mittfältar eller sprida ut poängen mer på ett lag istället för att ha typ Nanasi och Pitta, så de här dyra gubbarna så Simon Skraven Fingubbe och typ sprida ut poängen på. Ja, jag vet inte riktigt. Vad skulle jag ranka honom kring de andra som kostar runt 8? Ja, men vi kan väl ta upp det lite. Alltså, vi kan väl ta upp det i slutet av programmet. 8,5 mittfältarna. Ja. Kan vi göra. Nej, men Simon Skraven skriver vi under på bägge två. Och du har valt bubbla / fynd Trenskow. Jag trodde fast jag läste fel när jag gick igenom detta när du hade skrivit. Så trodde jag att du hade tagit den som alltså varningsflagg. Trenskow. Jaha, ja. Men ja. Nej. Vad har du att säga? Ja, Jakob Trenskow gjort på 3 mål nu i cupen här va? Ja. Sett fin ut. Och har ju spelat rätt bra. Fått kolla exakt. Ja, han gjorde 90 i alla 3 cupmatcherna där. Ja. Gjorde 3 mål. 7,0. Ett trevlig prislapp. Sådär. Ja. Man vill komma undan lite billigare. Men ja, ingen kommer sitta med nu i början. Så. Men absolut en som sett het ut första säsongen och kan nog fortsätta så. Ja. Vad går Trenskowen? Alltså vad utgår han ifrån? Från en som inte har jättebra koll. Men han kan spela på bägge kanterna. Ja, för jag vet att Jonathan Ring har väl startat någon, startar väl genrepet också va? Vad har jag för mig? Jag kan kolla det. Ja, Ring och Trenskow startade, ja. Det är lite konkurrenten. Alltså, sen är det Kevin Jensen med som jag tycker ser spännande ut. Om man ska ta upp lite så här varningsflagg med Trenskow, att det är konkurrensen emot lite där. För jag tycker de har många intressanta att gå på det. Men just det, Skrabb var väl borta nu i genrepet. Ja, det kan vara därför Jonathan Ring sa det. Ja, så kan det vara. Ja, min bubbla slags fund. Melke Hallberg. 5,0. Jag tror jag har sagt i något program när jag var med i Fantasy-tubens avsnitt att Melke Hallberg kommer vara given i mitt lag när jag startar säsongen, men han finns inte i mitt bygge här och nu, men inte långt ifrån att han hittar dit faktiskt, för det så tycker jag inte Kalmar har något jättedåligt spelschema. Visst, Hammarby är ju tuff såklart,
Men sen är det Sirius, Göteborg, Elfsborg, Gais, Mjällby, HBK. Alltså det är ganska trevande spelschema i början, tycker jag. Alltså för att vara Kalmar, man kan inte förvänta sig att de ska... Alltså det är väl ingen av de här som är någon lättare garanti, men det är inte någon som är körda heller. Så bra tycker jag ändå Kalmar har blivit. Alltså de har ändå blivit ett stabilt allsvenskt lag. Ja, klart Elfsborg är borta. Blir... Ja, Elfsborg är borta, men... absolut. Och Hammarby är borta. Också tufft, men Elfsborg är absolut en klar miss, eller en klar förlusten där. Men Hammarby båtar, vi har varit inne på Hammarbys problem tidigare, har ju inte sett jättelovande ut, men ja, sen Hammarby båtar en premiär, är ju, den är ju alltid tuff ju. Alltså, ja. Så är det ju. 30 000 på läktaren. Ja, ja, och spelet behöver inte funka för att Hammarby ska vinna en sommarafton. Så är det ju. Men i övrigt så tycker jag det är ett fint spelschema, och det är ändå 5,0 mittfältaren. Det är inte sån... Du behöver, hade du haft Simon Skram i ditt bygge så ska han ju spela de matcherna oavsett. Men har man Melke Hallberg så kan man ändå sätta han på bänken i de matcherna. Eller typ Elfsborg båt och sån här grejer. Och det är ändå en spelare som har ett väldigt berömt bra skott, tycker jag. Jag såg matchen, kuppmatchen AIK, eller Kalmar AIK på Fredriksskans. Och jag tycker Melke Hallberg är väldigt offensiv i sin position. Fyller på väldigt bra in i straffområdet, är lång med, bra på huvudet, så kan vara en, kan komma en del poäng från hans sida, för han är liksom så här, man säger typ klar FN-språk, så känns det lite som man har i alla fall den matchen, att en lite sån här löpstark mittfält, alltså att när det väl läge är så ska han ta sig in i boxen när inlägget kommer, och där har han både fysiken och skottet med sig. Så, en fin mittfältare tycker jag, för en bra prislapp. Nej, han är spännande. Ja, faktiskt. Jättetalang en gång i tiden. Alltså, jättetalang. Och någon har väl inte, Anna Norde väl inte den potential man trodde, men är fortsatt en bra spelare. Alltså, nyhet som kom ut precis nu att Himmet är tveksamt i premiären. Aj! Det rubbar hela min balans ju. Den var inte bra. Jag kan Bergvall se ut och kunna spela. Ja, den är ju skön. Men det är ju inte den man vill ha ändå ju. För just nu sitter jag på lite Tjolm istället för Bergvall. Och jag vill inte... Ja, den är... Men ja, det lät inte så allvarligt. Med Himmet. Nej. Vi får se hur det går, vi får se hur han känner sig. Vi har hopp om honom. Så är Lagerlöf alltså. Ja. Ja, jag såg det, Petrus. Riktigt gött. Riktigt jäkla gött. Och det som Petrus med satt när man är taggad på långledet och allsvenskan. Ja, man är, alltså jag är så galet taggad för lördag och liksom hela den spänningen i luften. Så det är sjukt, är det. Faktiskt. Ja, verkligen. Ska vi ta varningsflaggen då? Ja. Kalmar. Lars Sätre, antar att det är med procent, alltså ägandeskapet, eller? Ja, alltså det är så här. 6,0 från Kalmarback. Alltså visst, de håller ju en del nollor, men ja, det måste jag tycka att det finns en lurig prislapp liksom. Och ja. Det är inte, ja. Visst, han gjorde 3 mål i fjol, men ja. Det är inte riktigt en... Ja, det är ju inte jättemycket poäng på det liksom. 6,0, nej, jag tycker 16% är lite mycket. Ja, jag håller. På Kalmar. Jag menar... Så lite inne på innan, Hammarby och Elfsborg borta första fyra, så Sirius också rätt vass offensivt, så att... Ja, det är ja, lite osäker kring nollorna i början. Ja, det är 5,5, jättefin prislapp, men för 6,0, ja. Tvek på den alltså. Ja, det finns bättre alternativ för 5,5 tycker jag. Det håller jag med om. Det håller jag med. Spara en halv miljon. Så det är väl mest därför. Ja, säg att du lägger till 0,5 där på Lars Sätre, så får du Thomas Santos som försvarar blåvitt och går som ytter typ. Men ja, nej, vi går väl vidare, och nästa lag på tur är Norrköping. Och du har valt, ja, det är väl en, alltså det skriver jag under på, han är ju det mest givna i Norrköping. Kristoffer Nyman. Ja. Men ja, vi får se hur många som sitter med honom. Det är 13% just nu. Får se hur många det är nu då, beroende på Himmet. Ja. Raka bytet. Men ja, det får vi se.
Men ja, nej, han är ju det. Talismanen liksom. Ja, det är väl inte egentligen vissa att spela på, man inte säger så jävla mycket, för alla vet ju vem Totte Nyman är och vilken kvalitet han sitter med, så man kan lämna det där liksom. Ja, men sen om man kollar på schemat så är det ju också, visst, Malmö på mig är ju tuff. Visst, sen har de ju några fina matcher med Mjällby, Gais, Göteborg. Men sen är det ju riktigt tufft igen efter det. Ja, visst är det så. Men då ska man ju ta innan typ till Gais i så fall. Gais Göteborg. Ja, men då innan han då sen har han på Häcken AIK hemma efter det. Ja, det, nej, då är det ju ingen, alltså ingen långsiktig lösning tycker inte jag. Alltså då tar man ju innan för två gameweeks, men om man jobbar så. En annan som jag kan bolla upp som en, också en given, Arne Traustason. Otroligt fin varje säsong. 9 mål för säsongen, otroligt imponerande. Det får man fan inte glömma bort att han lyckas smälla in 9 kassar och 3 assist på det. Så, och, ja, det är väl det. Men han, ja, jag, är fin alltså. Den jag sticker ut lite med, alltså jag vet att det är många som har problem med målvaktsfrågan, även jag, men Oskar Jansson har ju varit lite persona non grata i detta bygget från tidigare år. Jag kommer ihåg att han hade ett ägarskap när han lämnade Örebro för Norrköping. Så var, jag vet inte vad det steg upp till, men jag tror nävlar det var uppe på 35-40%, va? Kommer ihåg den säsongen? Där han inte höll en nolla. Men nu tycker jag han är väldigt intressant. Jag sa väl, är det väldigt intressant, men det är de matcherna där. Sen så vet jag inte, vad snackade jag om att han skulle vara fin att ta in? Ja, game week 9 och framåt så tycker jag han är jättespännande att ta in. Faktiskt. Oskar Jansson. Om man drar ett wildcard då eller så. Men jag föredrar ju inte att göra några, lägga ett av dina fria byten om du inte sitter på ett perfekt lag på ett målvaktsbyte. Men från game week 9 och framåt tycker jag han är väldigt fin. Ja, som sagt, det beror på lite när man vill dra frikort och sådär. Exakt. Exakt. Man vill vänta till efter uppehållet kanske. Eller man vill dra det inför dubben och ladda upp för bussen eller hur man vill göra. Men ja, och sen tycker jag även med Oskar Jansson att alltså en bra prislapp med. Alltså 5,0 tycker jag ändå är rimlig. Och där målvakten som är 5,0 så håller han som ett bra, alltså bland, kanske det bästa alternativet som 5,0. Bättre än Sandqvist. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Faktiskt. Alltså det är ju sig, nu är ju partisk mål, för jag Noah Törnqvist är ju behandlad på min träningsanläggning efter förra årets debacle, men ja, just det. Många som är det. Ja, faktiskt. Men jag är lite sån, jag tar ju inte spelarna i beskydd, utan jag slänger gärna spelarna under bussen när det går dåligt. Ja, exakt, jag är felfri. Nej, men jag tycker faktiskt, alltså jag sticker väl inte ut jättemycket när jag säger att Jansson är den bästa 5,0-målvakten. Tycker inte jag, alltså det är väl Törnqvist emot, men ja, det är väl vad det är. Ja, det är väl om och det är väl jag tror väl ändå Andreas Alm ska få till defensiven i Norrköping i år. Och Mjällby liksom som ska väl någonstans försöka bli ett lite offensiva lag, vad jag fattat det som. Hade de en bollinnehav mot AIK exempelvis i kuppen, var det 75% eller något sånt där. Och släpp in 3 kassar. Lite där jag känner att det kan, de kan nog kanske, det behöver inte bli ett sämre lag i Mjällby, men det känns som att de kanske inte håller lika många nollor då. Och Andreas Alm som ja, kan få till, förhoppningsvis sätta defensiven först i Norrköping och sen kan bygga därifrån. Det är väl någonstans att hitta ett stabila Norrköping och hitta någon identitet igen. Där har väl min lite anledning att Jansson kanske är ett bättre alternativ än Noel Törnqvist. Men ja. Rönning till Rönning hamstar ju också. Exakt. Ja, den glömmer jag bort. Den sitter ju faktiskt själv i bygget. Men Tim Rönning är absolut jättefin. Det är väl, han släppte in 4 nu mot dem. Nu har jag mött Elfsborg på Malmö i och för sig. Så. Jo, men ja. Men alltså det är ju, jag tror det är, om jag säger så här, avslöjar, men det är, någon av de 3 kommer vara, inte Nolo, någon av de 2 då kommer vara min målvakt i premiären. Ja, men då måste du gå på Rönning med spelskymmat. Ja, det sitter jag just nu med, men det är lite, ja, det är väl det som lockar Rönning.
Rönning Brattberg, tänker jag. Ja. Men då vill du inte sitta, det är lite så fil, ja, det kan vi komma in på senare, men ja, Rönning är absolut intressant. Har jag varit inne på tidigare och sagt att fint spelschema och förhoppningsvis sätter väl de defensiven till premiären. Mm. Ska vi ta bubblar slash fynd i Peking då? Mm. Det är väl lite så, du var inne på Lushako, om jag säger det rätt, jag vet inte. Ismet 5,5 mittfältare. Ja, det ser ut som man kan ta en del fasta ändå. Mm. Det är väl mest be och spela mycket. Nu är han ju sig osäkert på premiären. Varningstaggad, ja. Satt med den här hamnaren. Ja, han gjorde ändå 5 assist i fjol. Plockade mycket både 28 bonus totalt. Mm. Som är rätt bra. Kan få ännu mer speltid än i fjol. För att, ja, han är ju absolut ett alternativ. Mm. För 5,5. Så här fjärde, femte mittfältare. Håller med. Min lite så här bubbla slash fynd. Jag har inte sett Norrköping jättemycket så, men Carl Björk 5,5, det jag kan läsa mig av är väl att han har startat alla försäsongsmatcher här. Har väl även gått som yttermittfältare, tror jag. Gjorde mål mot Malmö senast i kuppen och ja. Har ju visat sig, han var ju jävligt fin i Norrköping innan han lämnade där för Bröndby. Så alltså 5,5, får man en 5,5 spelare som startar vecka ut och vecka in i Norrköping, så tycker jag det är väldigt intressant. Ja, men det är tveksam startar, va? Pritcha. Ja, det är lite så. Jag är väl det emot. Pritcha kommer gå före. Ja, det kanske blir så. Men som sagt, jag har inte sett Norrköping jättemycket, men han har ändå startat alla kuppmatcher. Det är väl det emot. Men på sikt kanske är väl kanske Pritcha som kommer gå före där. Borde ju vara. Alltså Pritcha är ändå lite prestigevärvning och även någon spelare man kan slussa ut igen. Ja, jag tror Björk är nog lurig att sitta med faktiskt. Ja, det kanske det. Ja. Då backar jag från den. Så kanske spela in ett hattrick i premiären. Ja, men man vet ju inte. Alltså, det är det som är så jävla roligt med detta spelet. Man vet ju att även fast Totte Nyman också 8,5 mest given, så här, man vet ju att han kommer ha sina skador. Mm. Och då är det väl Björk som kommer gå där fram eller till Pritcha, eller hur de väljer att formera det. Egentligen så är väl lite så här, jag skulle inte vilja sitta med någon Norrköping-offensiven i början nu heller, för jag tycker lite det är för osäkert vad man har dem. Ja, både det och sen schemat också. Ja, i och för sig två tacksamma matcher där efter Malmö. Men det är ändå Mjällby borta. När börjar vi säga att den är en tacksam match för offensiv? Alltså, ja, det är inte så att kommer, ja, lite en plastlag med som ska dit liksom. Ja, så, men absolut, jag hör vad du säger om Björk där. Men det var mest bara det att när man liksom, om man ser sig blind och inte sett några matcher så här, om man ser att han har startat alla försäsongsmatcher och gjorde mål senast mot Malmö, så är det lätt att falla tillbaka på den. Bausas in med Håland, var så ska det vara exakt. Det är lösningen. Så in Håland på svenska fantasy. Han hade vunnit med Gustav Nilsson. Han hade vunnit skytteligan utan att gjort en match. Nej, men nej, det är väl osäkert där kanske. Vi väljer att gå över till Gais, och den är vi ju helt givna eller överens om vem som är den mest givna i Gais, och det är ju Gustav Lundgren. Jag nästan garanti på att det kan bli en av de här, kanske den bästa 5,5 mittfältaren i årets allsvenska. Så bra tycker jag Gustav Lundgren är faktiskt. Eddie, tusen tack för din follow. Ja, tar ju mycket fasta, både hörn och frisparkar. Och det är väl inte riktigt säkert vem som tar straffarna Gaisen, va? Tror jag. Det är väl med Vaselek, tror jag, när han startar. Faktiskt. Kanske Gurlungren, jag kommer inte ihåg. Ja, jag är säker. Ja, Al Holmström han spelar. Men Gurlungren är i alla fall, alltså det är ingenting att han är riktigt jäkla fin. Alltså, det
Det tar jag fan gifts på alltså. Oj. Ja, alltså bra tycker jag nu, faktiskt. Ja. Nej, men det är också en av få som är säker att spela 90 guys liksom. Ja. Det är mycket rotation annars. Ja, lite så. Man hör man sig runt. Jag vet han Jesper som också jobbar mycket. Han är ju guysupporter och jobbar mycket fantasy också. Otroligt gud, duktig shoutout till han. Men han är väl inne på lunga att det är han som... Alltså 5,5. Ja, det är klart att inte en guysspelare kan kosta mer än 5,5. Men det är han man ska sitta på alltså. Ja. Hänger de sig kvar så är det inte 5,5 som kommer stå på goa lungen efter den här säsongen. Om man är kvar, det vill säga. Men, och pratar man med spelande guys med så äger så lungen är den stora, inte sensationen, men en av de spelarna som ska leda detta guys till att hänga sig kvar. Och alla liksom man pratar med, ja men det är liksom, de håller han extremt, extremt högt. Så, ja. Jag hör vad de säger och jag skriver under på det, faktiskt. Ja, 90 minuter i alla cupmatcher och gjort många assist nu på försäsongen också. Ja, exakt. Vad ser jag? Och vad gjorde han i... ska bara se hans statistik i fjol. Ja, jag tänkte... tre mål, 11 assist i Superettan. Ja, och ja. Tre mål och 12 assist till och med. Får jag det till här, så det var det. Kolla ja, gjorde 90 varje match i princip. Ja. Ja. Kolla på Celik i guys. Ja, alltså Celik. Jag sitter ju hellre med Galungen än Celik, faktiskt. Ja. Det gör jag. Men Celik behöver absolut inte vara ett dumt alternativ i och med att han förmodligen tar straffarna också. Men ja, nej. Hellre Lungen håller jag hårt om än Celik, faktiskt. Ja, jag tycker det är Lunga som är bubbla slash fynd. Du var inne på, vilken var du inne på? Al Holmström. Ja, det är lite, han verkar ändå gå före Kopelav nu efter första gången. Och, ja, men om man vill ha en billig anfall liksom 5,5 kostar han. Täckte en del om man vill ha 4-5-1 kanske som grundformation, att man har honom som andra forward då. Kunna rotera. Ha honom på bänken när de har lite tuffare matcher och så. Man kan inte räkna med så mycket 90. Så. Men de startar det mesta. Och som sagt, guys har ju väldigt fint schema nu i början här. Så att, ja, han är nog kanske den bästa anfallaren för 5,5. Ja, alltså det är väl Kupplöv emot, men jag vet inte. Alltså jag tycker den, ja, men Arne Holmström tycker jag är mångsidig. Han kan göra mål på så många olika sätt. Alltså jag tycker han är väldigt bra. Men jag tycker han är bra på huvudet, jag tycker han är bra skott, jag tycker han är fysiskt stark. Ja, det är väl, alltså det är Kupplöv emot, för man vet inte riktigt vad man har, men ja, det är det. Man har gått och väntat på Kupplöv nu i dels i Halmstad förra säsongen. Jag vet inte vad han gjorde, men det är lite så här, man går lite som att vänta på nästa gång. När händer det? Alltså, frågan har nästan börjat ställa sig med om det händer. Alltså att han slår sig in efter hans fina session i Skövde där. Men Al Holmström är absolut spännande. Det tycker jag. Och jag har valt att varningsflagga Maggi, målvakten Krasniqi. Många som sitter på en extremt, många sitter, eller extremt, det var inte så många som trodde, men 11% ändå. 11%, ja. Vad jag har hört mig för så har han lite struligt med knä som gör att han eventuellt kanske missar premiären. Just bara av den anledningen att han, ja, men att han har lite struligt i uppladdningen eller inför premiären. Sen kanske det är han som står ändå, det utesluter jag inte, men vad jag har hört mig för så har han i alla fall lite struligt med knä som stökar. Men många som gör som jag, man har sitter med både Krasniqi och Sims i bygget. Ja, liksom. Sims är i andra målet. Och inte Krans som kanske... Jag vet inte om det är någon som tror det. Jag är ändå 2%, men... Ja, jag sitter ändå 2% av 3,5 på Sims. Sims är andra målet. Sims är andra målet. Och det är inte omöjligt. Alltså, jag tycker Maggi med övrigt... Ja, bra, jävligt bra fötter.
stundtals riktigt vass, men man får inte komma ihåg att sist han spelade Örebro, så ja, man kommer ihåg att han var inte alls imponerande i Örebro när de när han spelade där. Så det är väl lite det frågan mot nivån, men ja. Men det är väl det jag var... Tog du ditt fynd innan, eller? Nej, Budri. Alltså det var ju lite så här, jag vet inte riktigt. Ja, det kunde även varit Harun Ibrahim. Lånet för Molde, men Budri tog jag väl. Tycker han, dels när jag såg mot Elfsborg, tycker jag stundtals han ser... Alltså väldigt fin, man ser att han hög nivå ibland liksom, så här, lite ojämn kanske och sånt, men det blir stati ibland och kan kanske bli han och Lunge som ska leda den offensiven. Men ja, jag vet inte, han har ju startat på försäsongen här och kuppen och sånt, men lite osäkert där också. Det är värt att lägga till, det är värt att lägga till 0,5 för Goa Lungen. Så är det. Och 0,5 är inte så mycket. Och det kan absolut bli intressant med Budri sen fram för tiden utvisar såklart. Man kan bli ett fynd. Är kanske ett fynd om man inte har 0,5 för Lungen eller tycker det är värt. Ja, man spelar ju på olika sätt. Men för mig hade jag hellre lagt till 0,5 för Lungen. Men har man inte det så är Budri ett bra alternativ. För jag tycker inte man ska sitta på bägge. Faktiskt inte. Nej, alltså inte för så, men det finns bättre alternativ för 5,0 än Budri. Alltså om du kollar andra lag. Ja, exakt. Melke Hallberg var man inne på. Alltså, eller Alamar eller Sten. Exakt. Men det är mer bara typ om man har en känsla av att Gais kommer gå bra. Alltså så kan det också vara. Ja. Man tänker sig att Gais kommer vinna de här matcherna kontra Melke Hallberg och Kalmar kommer vinna sina. Så det är mer det. Jag tycker inte Budri är en bättre alternativ än Melke Hallberg. Men tror man... Vissa kanske tror på att Kalmar vinner alla sina matcher. Vissa kanske tror att Gais förlorar alla sina matcher. Alltså du vet, det är lite man själv tror lite sitt förhandstips eller på säsongen hur det går för de olika lagen. Om man tror väldigt mycket hårt på Gais så kanske Bundre kan bli ett alternativ kontra Melke Halben som jag egentligen tror mer på till 5,0. Så det är mer typ sådana grejer typ. I övrigt har vi någon mer. Vi har Värnamo här. Ja, vi går vidare va? Ja, eller har du något mer att säga? Nej, det enda jag är intresserad av är utspelande Gais Lundgren. Ja. Ja, absolut. Arne Holmsson kan ju bli intressant, men nej, inte nu tycker jag inte. Vi bägge två inne på Engvall. Jag vet inte, när vi fick upp Värnamo lite så här nu, alltså väldigt... Min känsla är lite så här... Oväxigt lag. Ja, min känsla är lite så här, fan vad trött man är på dem. Ja. Alltså jag är fan trött på dem alltså. De har ju fått sina säsonger i Allsvenskan. Men skitsamma, det har ju inte saken typ med detta spelet. Men Gustav Engvall, 7,5 är väl den mest givna. Det är väl ingenting att snacka om. Alltså, det är väl kanske Selkovic emot då, typ. Alltså, lite billig alternativ. Men det är väl... Det är ändå Engvall som ska göra det liksom. Ja, exakt. Det är... Jag vet att vilken annan skulle vilja hålla handen här. Det är väl han. Har du något annat att tillägga där eller vi går vidare? Ser det schemat är väl lite halvlurat nu i början för Värnamo. Generellt. Visst, de har Gais hemma ändrar ju fint, men ja, väldigt tuff spelschema faktiskt. Tufft annars. Ja. Ja, Gais behöver inte vara tuff, men i övrigt så är det ju alltså Elfsborg. Att överleva Elfsborg och sen komma med en bra känsla inför Gais kan ju alltså Ja, sen Malmö efter det. Ja, det kan vara... Självförtroende kan få sig en törn där. Direkt i premiär. Ja. På båtplan också. Det... Ja, så kanske Gais har flugit och vunnit en mot BP och har boost. Liksom. Exakt. De brukar vara ju bra i början. Jag vet inte om det är så statistiskt. Men känslan är ju att... Och alla säger typ att... Nykomlingar brukar ju ta sina poäng i början av säsongen. Eller typ så här. Ja. Men ja, jag håller väl med om det. Ja, du är inne på Victor Larsson till 4,5 till och med. Val av 15%, wow. Jag har läst lite någon på Twitter som hade ett par koll på vänner och tyckte att han var lite undervärderad, Victor Larsson. Att han borde kosta 5,0. Det kan jag hålla med om man kollar på andra ytterbacka i ligan kostar. Man har gett offensiv
slog ju, alltså om du kollar på backarna för max 4,5 nyckelpassningar i fjol, så han är det enda som har gjort tvåsiffrigt. Han gjorde 25 nyckelpassningar liksom. I fjol. Han plockade med 8 offensiva och 22 defensiva bonus. Bara 2 assist. Men det verkar som att han kommer vara lite offensivare i år. Och Värnum och höll ju en hel del nollor i fjol. 115 poäng är ändå starkt. Faktiskt. Alltså 4,5 då tänker jag. Ja, och jag kommer att ha honom i bygge som femte back. Kommer ju inte starta honom så ofta. Men det är ändå... Jag är lite hellre honom än honom 4,0 back där liksom. För att känns Larsson är lite... Har lite fler vägar till poäng. Kommer bli några noll och kommer bli lite bonus. Och lite offensivt hot ändå. Just nu sitter jag med honom som femte back. Ja, ja men det är fint. Det tycker jag. Jag har valt inne på lite med Simon Thern för 5,0. Gör ändå 1+5 för säsongen. Och alla vet väl vem Simon Thern är i svensk fotboll. Alltså, det är en spelare av en hög kvalitet och billig väg in i Värnamo. Kan vara en bra femte alternativ på mittfältet. Behöver inte spela vecka ut, vecka in, utan kommer ju matcher där det är bra spelare. Och där är vi där på dem igen, de 5,0 mittfältarna. Och det finns några stycken fina och Simon Thern är en av dem. Det är 4 nyckelpass i fjol med. Ja, verkligen. Alltså, ja. Det höll jag på att missa. Men, kan spela mer i år också. Ja, absolut. Det är ju alltid... Han har ju alltid problem med lite skador och sådana här grejer, men... Ja, det är ju det. Men ändå 7 hålla nollor i år. Alltså på Värnamo. Eller jag vet ju inte om de har 7 hålla nollor, men jag ser att det är reggat här i fantasy-spelet på 7 hålla nollor på Simon Thern. Ja, han var 11 på Grostanch, jag tror det var 11. Ja. I fjol. Det kanske de som blivit utbytt alltid när det har varit 0-0 i halvtid eller 0-0 i 65:e. Ja, exakt. Nej. Men Grostanch spelade, jag tror det var 11, ja. Ja. Det är rätt fint att sitta med någon där. Ja, visst är det så. Du har valt att vanliflöja Loic Kangas. 9%. Ja, men lite 9% är ju inte ordinarie. Visst, du kanske kan spela när Grostanch är borta. Men annars är han inte ordinarie. Man vet ju om att han alltid hittar sig tillbaka in i elvan. Alltså Loic Kangas, alltså på något sätt. Ja, men ja, sjukt stökig spelare. Alltså, det känns som att det hänger ett gult eller rött kort varje gång man ser han. Ja, nej, men det är väl mer bara att Abrahamsson i BP är mer alltså, klar, given i deras elva. Sen att han har någon känning nu spelar inte stor roll i med att man inte kommer spela honom nu ändå, men när man väl behöver dem så vill man att de ska spela liksom. Ja. Så det är väl med det. Ja, håller med. Ja, vi går väl vidare här. Mjällby. Du var, vilken halv du valt? Ja, ditt favoritlag. Ja, oh, vad roligt. Nej, men du valt Adam Ståhl i Mjällby. Var ju en av de spelarna som hade mest ägenskap inför försången, va? Utgick väl som back och spelade som forward, om jag minns rätt. Den var jävligt fin då. Den var med ju, med satan, ja. Man fick smaka på att den var fel. Alltså, det ändå alltså 3+2 med så mycket speltid som han hade, det är inte bra. Ja, nej, han är väl... Alltså just nu har jag honom i alla fall. Ja. Men, men det är lite det här, men de har rätt fint schema i början, Mjällby. Och sen har de ju dubben i elvan också. Ja, de sa jag tycker inte han är en dålig spelare. Så han är väldigt bra för ett lag som Mjällby, det tycker jag. Men det är lätt att man kanske tror att han gör lite mer poäng än vad han egentligen gör när det egentligen bara är 3+2 förra säsongen och han ändå inledde några matcher i början av säsongen. Jag vet inte hur många matcher det var, men han inledde ju lite som forward, så liksom hände inte mer. Ja, nej, men lite under back spelar i spelet, spelar ju wingback. Det är han väl som bäst. Ja, han gjorde ju ett mål i cupen här med. Ja. Spelat 90 hela alla cupmatcherna liksom.
Ja, men skriv under. Kan ju vara lite på bägge kanterna också. Ja, kan spela nästan överallt egentligen. Mm. Alltså, mm. så är det. Min rek går till Niklas Röjtja. Mjällby 5,5. Lovvårdas jävligt högt av dem där nere. Kan gå in och kika lite på hans statistik från försäsongen. Det är en spelare som spelade i näst högsta ligan i Danmark. Gjorde alltså 18 plus C. Nej! Nej, va? Okej, okay, nej. Nej, då, nej, skit i det då. Nej, då fick fel. Jag läste fel. Men ja. Nej, Röjtja tror jag kan väl vara en av de som tar mest, gör mest poäng ner på Strandvallen faktiskt. En fin spelare. Annars såklart finns ju Jesper Gustafsson också, bland annat, eller Victor Gustafsson 4,5. Mm. Jagne tycker jag är intressant, 5,0. Det säger alla spelare bara för det. Nej, men... Nej, men Adam Sovel, om jag skulle välja en så är det väl Adam Sovel som är mest given. Herman Johansson kanske emot då. Så, ja. Ja, Jesper Gustafsson är väl fin med bonusen där. Ja. 4,5. Jag känner jag väl inte ha någon mittfält där. 4,5. Nej, nej. Det finns så bra, det finns så bra för 5,0. Ja, 5,5 och så. Ja, faktiskt. Så, ja. Det finaste är ju Lasse Berg Jonsson, men det kan vi ju... Ja, han är fin, ja. Ja, mitt bägge. Romeo är med, har vi 5,5. Ja. Ja, men han är häckig. Ja. Ska ja, vi... nej, hade väl inte så mycket mer att säga på Röjtja där. Han har väl en del fasta med. Ja, just det, så var det. Ja. Så var det. Förhoppningsvis. Ja, han är spännande. Men ja, ingen kommer att sitta med i början. Nej, nej. Arvid Brorsson har valt att varningsflagga. Ja, så det var väl det var inte så många mål. 5% som sitter med honom då. Jag är inte ordinarie. Så att, jag är med det. Ja, då är det klart man ska vara varningsflagga. Det skriver jag. Med på det. Det är ju Johansson och... Eller vad säger jag? Det är Pettersson, Rössle och Wikström framförallt. Och sen tog de in en till nu. Mm. Ja, vem var det? De lånade in någon från andra ligan i andra ligan i Danmark, va? Tror du? Ja, någon, ska se, han är inte regn. Jakob Kilrich. Ja. Kilrich. Mm. Vänsterfotad det, mittback. Det blir ju inte bra, det hör man ju. Nej, nej, det kan bli intressant. Men ja, det finns... Conny Rössle med är spännande med 5,0 tycker jag. Tycker jag han var riktigt bra. Han blev väl årets spelare i Mjällby, blev han utsedd till av dem själva där nere. Hålls väldigt högt. Men ja... och vi har varit inne på det innan med André Alexander Johansson kan också bli intressant, tar ju straffarna för 6,0, men det är lite såhär visst vi är tveksamt spelat. Ja, och sen han lovas ju och ordas ju med, bara för att nämna det, Abdouli Mani, anfallaren där för 5,5, lovordas som fan där nere, alltså kanske till och med att de tror att jag har hört flera stycken som säger att det kan vara han som får sitt genombrott i Mjällby. Eller blir det så i utropstecknet. Och då är det liksom så här, Silas, Navanko har de ju också. Vem vet vad han gjorde innan han var skadad. Jakob Bergstam vet man ju också vad han gör nere på Strandvallens gräs. Och Alexander Johansson. Så det är lite osäkert där. Vem som kommer att spela. Ja, nej, ingen är offensivt i Mjällby nu alltså. Nej, men det kan bli intressant med tiden sen, vilken är som tar den. För Alexander Johansson har ju straffan om han spelar. Så det är ju spännande. Men kommer du ha någon Mjällbyback i bygget nu i början, eller tänker du? Nej, kommer inte sitta på någon Mjällby-spelare, tror jag inte. Faktiskt. Ja, det, jag tycker att, alltså, de sa du att de hade fin spelschema? Nej. Nej, det hade du inte gjort väl. Inte? Jo, ja. Ja, jag sa du det? Ja, men jag med. Nej, alltså första tre tycker jag är tuffa. Alltså BK Häcken, Norrköping, AIK. Ja, Häcken borta är ju tuff, men Norrköping hemma. Ja, eller Norrköping, AIK hemma på Sandvallen. Då det ju... Ja, det kanske, ja. Det är lite man väljer att se. Sen är ju Gais och VSK. Ja. Och sen är det visst Kalmar, sen är det BP och Halmstad. Men då är det väl... Det är hela åttan, och sen lever vägen fram till dubben egentligen. Ja, då är det väl defensiv. Eller kanske med någon av Gustafssonarna. Alltså mittfältet, då är det en försvar jag vill sitta med i så fall. Jag vill inte göra någon offensiv hjälp. Jag tycker locka sig. Nej, nej, men, nej. I så fall. Alltså jag kommer inte sitta på någon, tror inte jag.
Ja, just nu har jag stål. Ja, stål. Jag vet inte. Alltså, stål hade han kostat 5,0 hade han varit i mitt bygge. 5,5, tveksam faktiskt. Ja, jag funderar lite på honom eller Poa i HBK. Ja, och Poa kan ju vara, jag tycker han är, jag resonerar lite så att han kan vara jävligt fin och rotera in liksom. Mm. Ja, jag har Mohammed, visst det är en anfall och så, men han har väl spridit ut riskerna lite liksom. Ja. Men ska vi avrunda där, Micke? Ja, tycker jag. Och sen kör ni, du och Virvel i kväll då. Ja, exakt. Och sen kör vi på det. Lördag, en timme innan deadline. Så ha det bäst allihopa. Tusen tack. Gilla, prenumerera och dela så, och skriva vad ni tycker, så hörs vi och syns vi. Ta hand om er. Ja, tack och hej.